Ja, men än en gång välkomna hit till Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Vi har precis avslutat ett samtal med Jan Eliasson och han pratade om hur viktigt det var att vi måste kunna känna hopp. Och det är precis det spåret vi ska fortsätta på nu. Hälsa, hållbarhet och hopp. Ingrid Leroux och Omfilani. Och det är Svenska kyrkan, Se människan, som står för det. Se människan är ju scenen precis här intill. Så att då lämnar jag över ordet till Lisbeth Gustafsson som ska leda det. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. Och jag vill också säga välkommen till dig, Ingrid Leroux. Du har i 45 år arbetat i Sydafrikas mest utsatta områden som läkare. Och du har gjort dig känd för att du har skapat hälsokliniker för barn- och mödravård under namnet Pilani, som betyder att vara frisk eller att bli frisk. Och jag tänkte att i det här samtalet idag så ska vi prata om den hälsomodell som du har skapat och som utmärks av att den har stor hållbarhet. Men först, vad är en mentormamma? Vad är det för någonting? En mentormamma är en hälsoarbetare som är ansvarig för ungefär 350 familjer. Ta den andra micken. Den var inte på. Jo, den är på. Så. Hallå, ja, nu hörs det. Ja. Vad är en mentormamma? En mentormamma är en hälsoarbetare som är del av primärsjukvården i Sydafrika. Hon arbetar ute i fält och hon har ett ansvarsområde om ungefär 350 hushåll. Hon tillbringar hela sin dag ute och besöker familjer och hjälper familjer att få kontakt med hälsovården. Men hon har också en intervention som hon gör hemma. Mm. Och då är väl, tänker jag så här, att det vanliga när man arbetar med hälsovård är att man bygger en klinik och så kommer patienterna till kliniken. Men du har skapat en modell som är tvärtom. Att ni går ut och uppsöker barn och mödrar i hemmen med hjälp av mentormammor. Hur blev det så? Hur kom du på det här arbetet? Vi hade 6 hälsokliniker i det här området där vi fortfarande arbetar. Och på de klinikerna tog vi hand om kvinnor och barn och rehabiliterade undernärda barn. Vi ville veta hur nutritionssituationen i det här området var. Så vi gjorde en undersökning som stöddes finansiellt av UNICEF. Vi besökte vart 50:e hushåll i det här området för att försöka få oss en uppfattning om hur stor var barnmalnutritionsproblemet i det här området. Vad som ofta händer när man gör en sån här undersökning är att man hittar andra saker som man faktiskt inte letade efter. Och vad vi fann var att de allra mest utsatta barnen, de allra svåraste undernärda barnen, de fanns i väldigt marginaliserade hushåll som inte hade någon kontakt med sjukvården och också inte riktigt hade initiativet att söka kontakt med sjukvården. Och vi förstod då att vi behövde gå utanför våra kliniker in i samhället och hitta de här barnen. Mm. Så till en början så sökte vi upp de här barnen och de här familjerna och remitterade dem till våra kliniker. Men så småningom så utvecklade vi ett interventionsprogram i hemmet och utbildade våra hälsoarbetare till mentormammor. Mm. Och bara för att vi ska förstå det här området, ett gigantiskt område utanför Kapstaden, Khayelitsha vi pratar om. Kan du beskriva situationen för kvinnor och barn, vad det var ni mötte där och hur det är? Ja,
Det är ett område som har ungefär 1 miljon människor. Det finns en liten kärna av riktiga hus, men en stort område runt den här kärnan av skjul och väldigt informella hus där många människor lever under väldigt svåra omständigheter. Primärsjukvården har utvecklats i Sydafrika, men den har inte riktigt nått ut till de här värsta områdena. Och det var då ni förstod att ni måste utbilda mödrar till att gå ut och söka upp mödrar och deras barn i de här allra mest marginaliserade delarna av det här området. Ja. Vad letade ni efter när ni liksom, vad är en bra mentormamma? Vad letar man efter? Ja, rekryteringen av mentormammor är en av våra viktigaste uppgifter. Det är inte alla som kan vara en mentormamma. Vi följer en modell som heter Positive Deviant. En positiv deviant är en positiv avvikelse. På svenska, positiv avvikelse. Ja. Det är en kvinna, en mamma som har hittat något sätt att klara sina barn, sin familj, trots väldigt svåra omständigheter. Hon har hittat vad vi kallar coping mechanism. Och det kan vara väldigt enkla saker, som att hon ammar, som att hon har en struktur för sin dag med frukost, lunch och middag och mellanmål. Att hon skyddar sin barn mot kyla och diarréer. Att hon ger sitt barn en banan istället för en påse chips till exempel. Så vi letade efter de kvinnor som kunde vara modeller, kunde vara för andra och som kunde lära ut de här coping mechanism till andra kvinnor i samhället, andra mammor. Ja, kan du ge oss ett exempel på en sån här kvinna som hade de här förmågorna att hålla sina barn friska? Alltså, är det någon speciell du tänker på av alla du har mött? Ja. Ja, det finns väldigt många. Låt mig berätta om Kanisa. Hon föddes i östra Kapprovinsen. Hon blev gravid när hon var 17 år. Gick i skola. Hennes mamma tog hand om hennes barn. Och hon tog studenten, ville bli lärare. Och kom in på lärarhögskolan. Men familjen hade inte resurser att betala terminsavgifterna. Så hon lämnade sitt barn hos mamman och begav sig till Kapstaden för att söka jobb. Där hamnade hon i en relation med mycket våld. Hon fick ytterligare ett barn och hon sökte sig med det barnet till en av Pilanis kliniker. Och hon hörde om vår verksamhet, hon hörde om vårt mentormammaprogram och hon sa att det här vill jag vara del av. Hon ansökte om jobb och fick det och fick utbildning. Hon blev sen senior mentormammor och är nu en av våra riktigt duktiga koordinerare. Hon säger att jag har varit en tonårsmamma, jag har varit i en relation med mycket våld. Jag har varit fattig och jag har inte vetat var nästa mål har kommit ifrån. Jag har många coping mechanism. Men jag vet när jag möter mina mammor ute i samhället så vet jag precis vad de går igenom, för jag har gått igenom samma saker. Och det en typisk mentormamma. Mentormamma. Jag tänker på dig och dina kollegor som leder arbetet med mentormammorna som ska gå ut och in i de här ofta väldigt problematiska miljöerna. Vad är viktigt när man ska leda mentormammor? Hur tänker du om det? De möter väldigt mycket svårt ute i samhället och
Vi måste finnas där för att stötta många av våra ledare, sjuksköterskor, också ut med mentormammor ut i samhället och stöttar på plats. Det måste finnas möjlighet till debriefing. Det måste finnas möjlighet till avkoppling, till social, till att ha roligt, att sjunga och dansa till exempel. Sjunga och dansa. Ja, så man får skapa de möjligheterna till avkoppling så att de orkar helt enkelt. Men jag tänker, nu har ni kanske, vad har du sagt, över 200 mentormammor. Långt över 200 mentormammor. Hur gör ni? Hur ofta skapar ni de här återhämtningstillfällena för dem? Vi har koordinerare. Många av dem är sjuksköterskor och de har ansvar för 10-15 mentormammor. Så det här sker ofta i en mindre grupp. Och vi kan inte alla vara tillsammans, men vi delar upp oss på de här avkopplingsdagarna till exempel. Och då jag har varit och besökt dig där, och då är det, alltså då är sången, den hörs långt ut över området, och det är de dansar och de ber. För det här är också kvinnor som är tron betyder det, väldigt mycket. Att tron betyder mycket. Kan du säga något om det? Tron är en självklarhet i Sydafrika på en helt annat sätt än här. Och tron är central. Våra mentormammor samlas till bön på morgonen innan de ger sig ut i samhället. Så då hör man samma sång och samma glädje, och så går man ut och möter en svår verklighet. Mm. Och när de kommer ut, för då kommer ju de som en uppsökande hälsoklinik. De kommer ju som en barnavårdscentral på promenad liksom. Ja. Kan du berätta, vad är det de gör i hemmen? De fokuserar på gravida kvinnor och barn. De väger alla barn under 6 år och fångar upp de som är undernärda. Och vårt mål är att fånga upp de undernärda barnen innan de blir svårt undernärda. Och så har vi ett hem, ett rehabiliteringsprogram i hemmet. Och om det inte fungerar så remitteras de till våra kliniker. Och vi fokuserar också på gravida kvinnor. Vi ser till att alla kvinnor går till mödravården, att de testas för HIV, att om de är positiva att de får bromsmediciner, att barnen testas och att vi stöttar amningen. Vi stöttar mammor med för tidigt födda barn, barn med låg födelsevikt. Det kanske är ett av våra allra mest framgångsrika program, att våra mentormammor besöker en mamma med ett för tidigt fött barn väldigt ofta. De skrivs ut från BB när de väger 1,8 kilo. Och sen ska mamman klara det här barnet hemma i ett skjul utan vatten och elektricitet. Och då blir en mentormamma väldigt viktig. Och de här barnen rehabiliteras inom ett år inom vår organisation. Ja. Och då vet jag ju också att det bedrivs forskning om ert arbete. Det parallellt, alltså under tiden ni arbetar så har ni forskare som studerar ert arbete. Kan du säga någonting om vad forskningen säger om era resultat eller om ert arbete? Vi har haft turen att få arbeta med UCLA i USA och Stellenbosch universitetet i Sydafrika. Och de har gjort en så kallad randomized control trial och jämfört hälsotillståndet i de områdena där det finns mentormammor med kontrollområden. Och har funnit en
statistiskt signifikant skillnad på många områden. Ja, mammorna klarar av sina HIV-positiva barn bättre. Det är bara hälften så många undernärda barn i de områdena där vi har mentormammor. Alkoholförbrukningen är 30% mindre i de områdena mammorna lider av depression klarar sina barn mycket bättre, och det är statistiskt signifikant som vi har publicerat. Ja. Ja. Kan man säga, finns det någon risk med det här sättet att arbeta? Så vad är det som du och ni mest måste se upp med, om det finns någon risk med det här sättet att arbeta, med uppsökande hälsovård på det här sättet? Risken är väl att utbrändhet hos mentormammorna är en risk, och vi försöker vara observanta på den risken. Ja. Alltså att mentormammor, hjälparna inte kan sätta en gräns. Nej, inte kan sätta en gräns och ta på sig. Vi försöker i vår undervisning betona väldigt starkt att en mentormamma ska inte ta på sig en mammas problem. Hon ska stå bredvid och hjälpa mamman att hitta sina egna lösningar. Men det är svårt ibland att stå bredvid när nöden är väldigt stor. Och det är någonting som vi måste observera. Som ledare. Jag vet, du som har varit Desmond Tutus husläkare i alla år, jag vet att han har pratat med dig en del om det där, och han sa själv så här: det gäller att inte vara dammsugare utan tvättmaskin. Hur gör du själv, Ingrid? Du har hållit ut i 45 år i det här arbetet i ett av världens svåraste områden. Vad är det som gör att ditt engagemang har hållit? Jag är omgiven av hjältinnor. Jag förundras varje dag över kvinnors kraft och uthållighet och tålamod. Jag fylls av beundran för mina medarbetare, mina mentormammor och de kvinnor de stöttar. Och det bär mig. Jag anade att du skulle svara så, att det är hjältinnorna omkring dig. Ja. Men du själv, Ingrid, vad är det som ger dig kraft och hopp mitt i det här, i den här verkligheten? Ja, min kristna tro betyder mycket för mig. Den kan jag alltid, en fast grund, där kan jag alltid landa. Och jag förlorar aldrig hoppet. Jag, även när det är svårt, så tänker jag på Desmond Tutus ord att vi lever i ett rättfärdigt universum, och även när det är svårt så finns hoppet där. Tack så mycket, Ingrid Leroux.